Jag ska beräkna differensen mellan en tiondel och en hundradel En tiondel det är 0,1 och en hundradel minus det är 0,01 Jag sätter till en nolla här så en tiondel det är detsamma samma som tio stycken hundradelar och så ska jag ta bort en hundradel Då har jag nio stycken hundradelar kvar, alltså 0,09